Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. I veckan som har varit så har det varit onekligen mycket snack om Kaja Cosmetics. Som vanligt, men lite extra den här veckan. Katastroflanseringen med glow-produkterna. Tur att det inte bara är jag som är arg på det släppet, kan jag säga. Jag har inte varit speciellt trevlig på min Instagram angående hela den här grejen. Och om slash när jag bestämmer mig att göra en recension på glow-produkterna, för ni har velat att jag jättegärna ska göra det i alla fall, jag kommer nog bara göra något lite annorlunda, då kommer jag prata om vad det var som sög. Men det här är en sån sak som jag pratat jättemycket om på min Instagram, så vi ska inte prata mer om det idag. Den här lilla busen däremot dök upp på Kajas hemsida häromdagen, och det här är den tidigare asiatiska exklusiva paletten ifrån Kaja Cosmetics, som tidigare då bara har sålt i deras asiatiska webbshop. Och det här är en neutral palett som är superfin. Den är väldigt väldigt lik några av deras större paletter, men i ett litet format. Jag tycker jättemycket bättre om det här formatet än de andra. Det här är någonting som jag tror att alla skulle ha nytta av i sin kollektion. Det är lite mörka matta som är perfekt om man ska gå på party eller vill sota en liner. Det är jättetrevliga neutrala bruna, det är lite värme, det är fina skimmer. Ja, den här tror jag på. Riktigt, riktigt fin. Och den här är då alltså lite hemlig. Ett, de lanserade den inte på hemsidan. Eller de lanserade det på hemsidan, men de berättade inte att de skulle göra det, utan det var bara så här: hej, nu kan ni köpa den här. Och jag bara okej, säger jag. Och så köper jag, jag har inte köpt tre, det är kartongen till. Jag har köpt två. Och ni kan ha chansen att vinna den här i dagens YouTube-video. Det enda ni behöver göra är att prenumerera. Sätt också jättegärna på aviseringar på den här lilla klockan som är bredvid prenumerationsknappen. Och lämna en kommentar här nedanför om vad som helst. Så kommer jag att dra en och svara på en kommentar om kanske en vecka eller något sånt. Snart liksom. Så jag hoppas att ni är taggade på den här lilla videon. Jag tänkte att vi skulle testa den här idag, och den ser jättefin ut. Och jag tror att det här blir en perfekt liten palett för väldigt många människor. Innan jag börjar så går jag och primar mina ögonlock, och det gör jag som vanligt med P. Louise Eyeshadow Base. Så låt oss hoppa in. Jag börjar med en liten hiccup-pensel. Det här är Detail Crease 118. Och jag tror att vi ska, ja du, hur mörkt ska vi göra? Jag tror inte att vi ska gå på de enda mörkaste. Jag tror jag tar Goal här. Nu ska vi se här. Oh, I'm very excited. Och sen så bara klappar jag ut min ögonskuggsbas. Sen lägger jag den här precis i ytterkanten. Jag har ju en väldigt här mjuk och somrig topp på mig idag. Så jag tänker att jag gör väl något relativt mjuk och somrigt idag också. Oh, fin. Men jag vill ändå ha lite av det här mörka i ytterkanten. Det gör också att det smalnar av ögat lite grann, vad man ska säga. Alltså det blir lite sotigare i ytterkanten, och det tycker jag om på min ögonform. Det är också väldigt smickrande på de flesta ögonformerna, skulle jag säga. Och hålla det mörkaste utåt på ögat. Wow. Jag har några paletter sedan tidigare ifrån Kaja. Jag har Bibs Bibs, vad det nu heter, stora. Sen har jag metallic paletten. Jag tror att jag kanske har en till, lite osäker. Och jag tycker om dem, men det är inga favoritpaletter. Jag tycker att de är lite för dyra för vad det är. Det är den här också, tror jag, att jag kommer tycka. Men produkterna i sig är väldigt trevliga, de är bara inte super speciella. Och det behöver inte vara saker som är otroligt speciella eller väldigt så. Det är inte alltid det bästa eller lättaste, utan vi ska ju ha saker som funkar för massorna till vardags, tror jag. Jag tror att det liksom är deras vision. Jag tar bara en stor fluffy nu och fluffar kanterna lite till. Deras vision är liksom att det ska funka för the everyday man or woman, eller icke-binäris liksom. Nej, men att det liksom ska funka för everybody, och att det ska vara väldigt enkelt. Och det tycker jag att de är. Ingen av produkterna från Kaja Cosmetics är speciellt svåra att jobba med. Allting är inte fantastiskt, men det mesta är riktigt bra faktiskt. Superfin brun färg. I really like it. Det är en ganska neutral brun. Det ska vi nu ändra på, för jag vill ha lite mer värme. Så jag kommer gå in med den här färgen som heter Joy. På den här samma stora fluffiga pensel som jag just nu håller på att jobba med. Och sen så börjar jag bara att sota in det här lite neråt. Jag gillar ju verkligen värme i mina ögonskuggor. Jag tycker att det är fint smickrande på de flesta. I really like it. Oavsett hur mörk och ljus du är i hudtonen etc. så är en varm sotning alltid, alltid nice.
Men ni ser, jag mjukar bara upp den här och det behöver inte vara så himla avancerat, för det blir väldigt fint ändå. Det viktigaste är bara att det är balanserat på båda ögonen och otroligt mjuka kanter, och det är det verkligen. Jag måste säga att jag gillar de här matta mer och mer. Jag vet att de inte alltid har fått en strålande recension utav mig, men de har absolut inte fått en dålig recension utav mig. Det har de aldrig fått. I really do like them. Och de här matta är inte alls dumma, I must say. Det blir väldigt mjukt och fint. Det kommer passa till den här toppen alldeles utmärkt. Den här toppen kommer jag prata mer om snart. Den här köpte jag faktiskt på Ullared. Det är Pernilla Wahlgren och Ullareds kollektion. Sjukt fin. Passande! När vi pratar Kaja ju. Biancas mamma ju. Så nice. Superfin topp i alla fall. Jag kommer att prata mer om det i en kommande video. Om ett litet tag tror jag. Sedan tar jag en platt pensel och Love som ligger bredvid Joy. Som är väldigt nära i färg. Men då att den här är skimrig. Åh, de här är fina. De är jättefina skimrarna. Jag tror att de har discontinuat, alltså att den inte finns längre, Metallics-paletten. Jag använde dem nyligen i ett fullt face Kaja. Och då, sen när jag skulle göra description-boxen, alltså själva beskrivningslådan här nere, med alla information om allting, då fanns den inte att köpa, så jag vet inte om den var tillfällig när den kom eller om de redan bara har plockat bort den. Den gillar jag helt ok, men jag tycker inte om paletten med bara skimmer, så den har liksom inte blivit använd. Okej, superfin, varm, brun historia. Jag tror att jag tar den här sen som heter Confidence. Lite mer guldig typ. Eller lite mer guldig, den är väldigt guldig. Yes. Det här skulle typ kunna vara den perfekta midsommarsminkningen. Ärligt talat, om man vill liksom ha lite mer makeup. Jag vet att det är väldigt många som, när jag har lagt på det så går jag bara med den stora fluffigen. Jag vet att det är väldigt många som chillar ner lite när det är lite varmare ute, men det ska ju bli ganska kallt i alla fall här omkring på midsommar. Så kanske ni kan dra i ögonskuggan lite grann. Det här skulle ju passa typ alla ögonformer. Den här typen av look, och den här paletten är superfin verkligen. Superfint hittills, mjukt. Super enkelt att jobba med. Inga konstigheter överhuvudtaget. Jag vill testa några fler skuggor, så jag tar den matta krämfärgade Clarity och lägger nedanför mitt brynben. Jag gillar inte att highlighta med skimmer under mitt öga så himla, eller mitt ögonbryn så himla mycket, för att jag har redan så mycket ögonbryn. Jag vill inte dra fokus mer dit, utan jag vill ha fokus på ögonskuggan. Men det är fint att få det här lilla lyftet här. Så jag bländar in ett ljus så att det blir ett push här uppe. Och sen så kommer jag ta samma pensel och färgen Dream, som är ett ljust skimmer, inne i mitt inner corner. Och den kommer jag nog behöva fylla på, när jag har gjort min bas skulle jag tro. Och den kommer nog försvinna lite grann. Yes, yes. I really like it. Jag går och gör min bas, sätter på ett par fransar lite så, sen ska vi sota under ögonen också innan vi är färdiga. Nu är jag ju klart min bas och det är bara Hourglass-produkter. Nu kommer jag ta en liten pensel här nu då och ta Gold som är den första bruna och den varma Joy och sota under mina ögon. Och här tycker jag att det är viktigt, det är många som brukar säga det. Och jag får lite till under ögat, det är att använda en väldigt liten pensel. Och verkligen inte få ner ögonskuggan så jättelångt, för då drar det liksom ner hela ögonformen. Ni vill ju att det ska liksom rama in ansiktet eller ögonen, inte dra ner ögonen liksom. Så jag kör ganska kort nedanför ögat, inte alls speciellt långt. Har man väldigt mörka ringar så kan man dra ner ögonskuggan lite längre för att hjälpa till att dölja, men det är liksom det. Och sen tar jag bara lite mascara, jag brukar använda den här just nu, det är Pat McGrath ögonskugga faktiskt. Nej, mascara. Jag tycker jättemycket om den. Den är ju såklart då inte så billig som ni förstår. Eftersom det är Pat McGrath, but I do really like it. Och där har ni egentligen ett första intryck och en look tillsammans med Kajas Inspiration. Är det Inspiration? Kaja Inspiration palette. Och den är jättefin. Jag har egentligen ingenting negativt att säga. Jag tycker om den här storleken på paletten mycket, mycket mer än de stora.
Jag tycker som sagt om mixen utav matta, skimmer, är en bra liksom balans. Också från mörkt till ljusare, ganska neutrala, ganska varma en del. Men väldigt fin mix, allting sitter jättefint och jag vet att de här av erfarenhet sitter jättefint under dagen. Så att jag tycker att det här är en jättetrevlig palett. Den här skulle de ha lanserat i Sverige direkt eller gjort det mer liksom party av. För att jag tror att det är jättemånga av er som skulle tycka om den här typen av palett jättemycket. Så jättefin palett och jag hoppas också att ni tycker om den. Glöm inte bort att ni kan vinna en egen sån här liten palett om ni skriver en kommentar och prenumererar givetvis, så drar jag en om några dagar. Hoppas ni har tyckt om dagens video. Glöm inte bort att prenumerera som sagt, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!